God morgon, det är måndag den 12 april och vi har distans igen så vi ska SO. Men vi har inte fått någon länken, alltså vi börjar typ nu. Och sen efter SO ska jag till gymmet med Maja och Molly, för vi har typ epsäck. Och på epsäcken är liksom så här, alltså man ska typ ut och gå och sånt. Och då ska vi gymma på den tiden. Klockan är i alla fall 12:41 och vi slutar typ 13. Någonting. Jag har slutat min lektion och jag ska till gymmet. Jag ska gymma med Maja och Molly, så de kommer vara där när jag kommer dit. Eller men jag kan komma för dem antagligen inte, för jag tar cykel. Och just det, jag har andra kläder på mig nu, för jag har liksom träningskläder under här. Åh, herregud. Så jag ska dra nu och vi ska ha på sista lektion där. Så jag ska gå in på mytet när jag kommer dit ungefär. Så vi har gymmat. Ska väl någon vill vara med? Men... Nej. Klockan är 15:35 och jag ska cykla så himla kul. Alltså jag är så svettig med detta skit. Alltså jag orkar verkligen inte cykla, det är så jobbigt. Ja, jag är då på väg hem och jag cyklar, för jag har inte fyllt åren så jag kan inte ta moppekortet den. Som suger, alltså det jobbet som finns är att cykla efter man har gymmat och jag blir så trött den här gången också. Men jag ska hem, duscha, sen ska jag ta en Instagram-bild. Ett samarbete och redigera. Jag ska gå in i duschen nu. Sen måste jag verkligen ta Instagram-bilden och lägga upp den idag. För jag måste mejla det samarbetet. För det måste bli klart. Och sen ska jag mejla ett annat samarbete. Och jag mejlar precis ett. Det är så mycket jag måste göra. Nu måste jag gå duscha och sen sminka mig lite. Jag har egentligen redigerat klart min video. Klockan har blivit 21:01. Så det tog faktiskt inte jättelång tid. Eller jag tror att det här är ungefär 2 timmar. Men det är faktiskt så alltså, bra. Nu ska jag börja min thumbnail. Och sen ska jag ladda upp den idag. För jag skulle egentligen ladda upp den i lördag. Så det är måndag idag. Men jag orkar inte redigera den. Jag hade så himla många grejer jag behövde göra. Och då gjorde jag inte det. Men det var ingen som märkte så att jag inte laddade upp en video. Så det var ju bra. För jag försöker ju så bra jag kan ladda upp 3 videos i veckan. Men ibland så går det inte så jättebra. Min video är precis uppe och fy vilken ful vinkel. I alla fall, jag ska ta bort mitt smink, sen ska jag typ sova. Vi är ändå på det första vi har på morgonen imorgon. Så det blir skitkul, alltså. Jag hoppas det går bra. Vad gör du? Hugo, nej, inte ta scrunchin. Nej, Hugo. Det är tisdag den 13. 13 april och jag håller på att kolla på YouTube. Jag har lektion också, eller jag har engelska, men jag har gjort klart. Så jag har redan gjort det och jag ska typ lämna in den. Just det, jag hann lägga upp min video. Det tog typ en timme till igår, för jag skulle göra min thumbnail och så skulle jag liksom länka allt. Och när jag måste länka allt så måste jag leta upp varje plagg på hemsidan. Så det tog ett tag. Men den har kommit upp nu, eller jag laddade upp den igår kväll. Vi har lunch och jag har gjort snitzel och pommes här. Och alltså jag vet, jag kan inte laga mat och de är brända. Men det är faktiskt inte mitt fel. Alltså, det var verkligen hans fel. För jag skulle ut och gå man. Och om jag skulle hinna både göra mat och ut och gå man, var jag tvungen att lägga in maten i ugnen när jag var ute och gick man. Och då när jag kom hem så tog det längre tid än vad det skulle göra. Och så blev de brända för att han gick så långsamt hem. Vi har slutat, eller vi hade spanska den sista. Jag trodde jag skulle läsa, men vi hade tydligen spanska. Och jag håller på att byta om då. För jag ska till gymmen nu på idrottslektionen. För idrotts sista lektionen, så det är skitbra. För då kan man gymma. För man hinner liksom inte hemma annars. Eftersom att ja, vi har inga röster. Typ. Jag tog med en blöt tröja också, för att det här var den som fanns. Och den var skitblöt. Nej, fy äckligt. Jag ska typ dra nu. Så jag har min jacka och sen har jag bara tagit på mig tweens över mina träningskläder. För att jag, alltså jag hatar att vara i träningskläder. Speciellt, alltså på gymmet gör inget. Men när jag är liksom någon annan så vill jag inte ha det på mig. Så jag ska ta det här i min väska. Det är alla mina grejer i. Och jag ska sätta på mig skor. Sen måste jag cykla. Ja, jag är på väg då. Men jag måste bara säga, alltså shit, det är ingen bra vinkel. Jag känner mig som en vlogger. Jag måste bara säga, alltså det jag pratade om innan, att det var någon som ringde mig sånt. Jag tror jag lät jätte så här bitchy typ. Men jag vill inte säga, alltså jag vill inte såhär bara, ja jag hatar er. I alla fall, jag vill inte vara så här. Bara, ja det är så jobbigt att ni ringer och vill ha shoutout. Så hon var verkligen inte elak.
men jag vill inte att ni ringer mig. För det första så hatar jag att prata i telefon, alltså det är det värsta jag vet. Och det är skitläskigt. Men jag hoppas ni förstår vad jag menar. Och jag pruttar inte, utan alltså det är min sadel som låter så när jag har jeans på, men det är jättejobbigt. Vi har precis gymmat och Molly och Maja gick precis, för de ska ta moppen upp till Molly och hämta laddare. Och sen ska vi till OK och alltså ha någonting att dricka och bara prata. Ja, jag har inget smink eller, och det är jättemånga här. Men nu ska jag gå, så vi ska vänta bra utanför bara. Jag ska duscha nu och jag kommer hem också. Vi var hos Molly en liten stund efter gymmet, för jag måste tvungen att ladda min mobil. Som att jag var så himla professionell och åkte hemifrån med 8%. Så det var skitbra. Men jag antar att ni är jätteförvirrade, för när jag cyklade dit så berättade de det där, alltså när någon busringde till mig. Men jag kommer ta bort det i början när jag berättar om vad som hände. För att ljudet funkar inte. Så jag kommer berätta det nu istället. Efter jag berättade det där med cykeln. Så alltså, jag lovar att jag har fått 1000 kommentarer. De bara, vad pratar om? Men nu ska jag berätta i alla fall. Eller alltså, nu låter det som att det var bästa grejen. Men det var verkligen inte det. Alltså det var bara någon som busringde mig på inget uppringning. Så det. Och så sa hon att jag, eller typ så här, hon bara, kan jag få hjälpa dig på din YouTube-kanal? För först ringde hon och jag bara, vad med det? Och så sa hon liksom sitt namn och jag bara, och så hann jag inte säga någonting innan hon bara, ja, får jag chatta på min YouTube-kanal, här är min Instagram. Alltså jag var verkligen såhär bara, får jag chatta, här är min Instagram, blablabla, och så sa hon liksom. Och jag bara, slår jag på, för att jag visste inte vad jag skulle säga. Alltså för det första så kommer inte en shoutout hjälpa något. Jag trodde också verkligen det, alltså. Jag ville jättegärna shoutout av varenda YouTuber när jag var precis började med YouTube på Vans. Då frågade jag och det var ingen som svarade. Alltså. Men jag inser nu att en shoutout kommer inte hjälpa. Alltså det kommer typ inte hjälpa något. Det kommer bara göra så att du förlorar massa grejer. För att då kommer de kolla på din senaste video. Och kanske börja prenumerera. Och sen så kommer de bara inte kolla på fortsatt, alltså den andra videos antagligen. Om det inte är något de gillar. Jag tror ni förstår vad jag menar. Men i alla fall, hon ringde mig typ 1000 gånger. Eller typ 20 kanske. Och det var jättejobbigt, för hon ringde hela tiden och hon fick tag på mitt nummer genom Thais. Eftersom att jag, när folk har köpt grejer, har de swishat. För det har varit det lättaste, så jag kommer inte göra så att ni får swisha längre. Utan jag kommer göra, i alla fall, jag kommer göra så att ni får betala via Thais istället. För jag kommer inte göra ut mitt nummer längre. Och jag hatar att prata i telefon också, så det var typ det bästa som kunde hända. Eller det var inte så himla jobbigt, men jag tyckte det var jobbigt. Det är nästa dag, här Hugo. Jag ska äta rester från igår, för vi gjorde hembryopizza. Den är skitgod, det är såhär köttfärspizza med... Alltså Hugo, snälla. Han ligger där och gråter för att det är en katt som sitter på bordet där. Så jag ska i alla fall äta och kolla på YouTube och sen så börjar jag om typ 50 minuter. Så jag kanske ska börja dammsuga lite också, för jag ska dammsuga hela huset. Sen ska jag gymma efter skolan också. Jag ska till mig nu och det är typ varmt ute. Så jag ska cykla dit. Nu klockan är väl 2:50 något sånt. Jag slutade för typ en katten. Och jag ska träffa Molly och Maja där. Och jag vet inte varför de har tagit fram poolstegen. Den är där. De verkar ju tro att det är sommar. Men vi har inte ens en pool, tror jag inte. Ja, jag ska cykla nu. Vi har ju massa klart. Alltså jag får... Alltså kolla vad fint väder är ute. Det är jättevarmt. Jag hade liksom inte sin jacka när jag cyklade i simmet. Och det blåste, men jag frös ändå inte. Så det var helt nice. Jag ska i alla fall duscha nu. Och sen ska jag städa mitt rum. Alltså jag vill inte visa det, för det är katastrof. Jag får bara panik. Och sen ska jag redigera om jag orkar annars. Ja, nu var det någon på toa. Annars får jag bara göra det imorgon. Så för att den här videon kommer upp på fredag. Fast då blir det jättelångt. Jag måste typ redigera den här videon och göra så att den kommer upp idag. Jag ska duscha nu och just det var den här paketet jag hämtade med den här hoodien. Det är ett Instagram-inlägg på min Instagram. Jag vet inte om den har kommit upp. Om videon kommer upp idag har den antagligen inte kommit upp.
Men då kommer den upp så kommer ni få veta var hoodien är ifrån och sånt. Om ni vill köpa den, då har jag även en rabattkod. Eftersom att det bara är ett Instagram-samarbete då, utan det är inget samarbete på YouTube. I alla fall, jag ska duscha. Sen ska jag fortsätta städa, för jag städade lite innan jag gick in i duschen. Och sen då kanske redigera. Jag tänkte avsluta den här videon, för jag har precis redigerat klart den här. Eller tills liksom, alltså den här delen då, för som ni fattar, alltså... Ja, jag tror ni fattar. Jag tror inte klockan är så mycket. Den var mer än vad jag trodde, men den är 7:15 eller 7:20. Så jag ska lägga upp den här videon nu och om ni ser den på en torsdag den 15 april så ser ni den samma dag. Alltså då liksom, ja, ingen priser. Så vi ses i min nästa video och hoppas att ni gillar den här vloggen även fast den blev lite tråkig. Alltså jag har blivit jätte inte nöjd med mina vloggar på senaste. Jag måste försöka lära mig att göra bättre vloggar. Plus att jag inte kan hålla kameran still. Så varje gång jag filmar liksom så blir det såhär bara, ja nu ska jag dit. Men jag får väl typ försöka googla något på hur man gör bra vloggar. För jag kan ju inte det. Jag kan verkligen inte. Men ni vill ju ha vloggar och jag gillar att vlogga också. Så jag ska lära mig det. Men vi syns i alla fall i min nästa video.